välkomna till ett nytt avsnitt av Neon. Ikväll ska jag handla om ett ämne som berör alla ungdomar som är sexuellt aktiva. Jag pratar om en sjukdom som har dödat över 20 miljoner människor runt om i världen sedan först upptäcktes på 1980-talet. Och än så finns det inget botemedel eller vaccin. Det är en sjukdom som har drabbat kändisar såsom Rock Hudson, Magic Johnson och Andreas Lundstedt. Jag pratar om HIV och AIDS. Vad betyder ordet HIV för dig? Virus. Hemsk sjukdom. Sjukdom. En könssjukdom. Det betyder negativt sammanhang. Sjukdom. Ja, sjukdom. Sjukdom. Förstadiet till AIDS. Sjukdom. HIV. En sjukdom som är obotlig och väldigt farlig. Jag kommer inte ihåg. Men svara!